Hej allesammans, klockan är för mig mitt i morgonen. Jag har fortfarande min morgonrock på mig, jag har inget smink på mig och idag tänkte jag att jag skulle rensa ut smink. Det är slutet av året för mig, det är början av året för er och jag tänkte att vi skulle börja med att rensa en massa grejer. Det här är min sminkkollektion, jag har två stycken stora byråer vill jag säga, men det heter inte så. Vitrinskåp ifrån Ikea. Alla insatser, såna här grejer, allting kommer typ mer eller mindre från Ikea. Jag ska försöka länka allting där nere. Men om ni inte hittar det så har det kanske utgått på Ikea eller vad så. Men det mesta är från Ikea, förutom mina akrylboxar som är här borta. Och de är ifrån Muji. Ni är alltid tusentals som frågar. Och idag då så tänkte jag göra en ganska klassisk rensavideo. Jag kommer alltså inte den här gången gå igenom varje kategori för sig, utan jag kommer att plocka i lådorna. Det är några som ni inte just nu ser här uppe. Foundation, bronzer, puder framförallt, som har drivit mig till vansinne sista veckorna, för att de är så överfulla så jag får inte ens ut kartongerna, ni ska snart få se. Så, det är framförallt det jag ska göra. Jag har redan förberett, för att jag började lite igår och så kom jag på att ni antagligen vill att jag ska filma där. Jag kommer ha en slänghög, en ge bort hög och en hög med helt nya produkter som jag kanske har lagt in i kollektionen och insett att jag kommer nog aldrig använda. Den som är mest rörig, det är läppstift. Jag fattar inte varför jag har så mycket läppstift. Där ska vi ta bort en jävla massa, och så är det som sagt foundation, concealer, puder och bronzer som är mina stora hoarder grejer. Jag kommer antagligen inte rensa ut massa paletter och sånt. Jag vet att ni brukar tycka att jag är lite hård på det, men det är det roligaste jag vet. Och de blir inte gamla på det sättet, så de kommer nog få vara kvar. Men, det här. Så, jag tänker helt enkelt att vi kör igång och rensar smink, helt enkelt. För er då som kanske inte har sett min sminkkollektion, så kan vi börja med att visa. Så här ser skåpen ut då, de är fullt, fullt, fullt. Och du fortsätter hela vägen ner. Så jag kommer i alla fall fokusera på de här grejerna här uppe. Men vi får se lite hur det blir, jag tänker i alla fall att vi kör igång och så får vi se hur mycket vi rensar ut idag. Så här uppe är det då som ni ser, det står foundations mellan korgarna. Korgarna går inte att ta ut, den här sitter liksom helt inkilad och fast. Så det är framförallt de här grejerna som jag behöver rensa mest av. Alltså jag skulle behöva rensa bland allt, men det är framförallt där som det är ordentligt fasttjockt. Alltså det är grejer intryckt så här liksom mellan allting. Så här ska vi i alla fall rensa ut en hel del. Men för att ni ska se de här stora tror jag, så får jag nog lägga den på ett litet bord här nedanför så att ni ser den då lite grann. Det här är alltså en av de stora kategorierna. Jag kommer alltså inte gå igenom det här precis som vanligt, utan jag kommer bara ta ut saker som jag vet att jag inte vill ha kvar. Sculpt Excellence ska vi ha kvar, den ska vi ha kvar. Den här är helt, den här kan jag inte använda. Det här är vitamin C Tinted Moisturizer från Make the Make. Alldeles för mörk för mig. Den kommer jag ge bort till någon, för jag bara använt den en gång. Den här kommer jag inte heller använda speciellt mycket. Det här är Fresh Nude Tinted Beauty Balm. Jättebra, men använder den inte. De här gillar jag, Stick Foundationen. Jag har en Studio Foundation från Makeup Store som jag gillar. Den här från Makeup Store ska jag göra mig av med. Det här är Matte Foundation i Milk, för den här utgått. Så jag kommer inte använda den, jag tror att den kommer slängas, jag tror att den är ganska gammal. Samma sak med BB Cream från CN, får gå. Den här från Wet n Wild använder jag aldrig, alltså. Den är nog rätt gammalt. Den slänger vi. Vad har jag mer här? Den här gillade jag ju inte från Revolution Conceal och Hydrate. Så den ger jag kanske bort då. De här är nya. De här älskar jag ju, det är Makeup Store senaste. Oj, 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 oj. Senaste foundation. Här är en till sån här beauty balm ifrån Makeup Store. Den ger jag också bort. Jag bara, kan jag ge bort den här också? Eller vilka jag ger bort nu då? Jo, här var släng och här ger bort. Nu hör vi. Nu slängde jag iväg en som jag ville slänga. Det här är en teknik, den slänger vi. Den här kan vi väl kanske ha kvar. Fan, jag gillar ju inte den här. Den här ger jag också bort. Den här älskar jag. Jag måste vara hårdare. Alltså det får inte vara fler än de som får plats här i, alltså. Nu ska vi se. Alltså jag använder inte de här från Body Shop speciellt mycket. Jag gör inte det. Jag ska se hur många färger jag har. Den här är jättegammal från Lancome. Jag använder aldrig den. Den slänger vi. Nu ska vi se här vad vi har. Jag gillar ju den här från Body Shop mer. Den behåller jag nog. Och så ger jag bort. Är den här ens använd? Den här färgen? Jo, det var den. De ger jag bort, för de är inte använda. Den här är alldeles för mörk, den är heller typ aldrig använd, men separerad, den slänger vi.
De här är ju mina favoriter, fy fan vad bra. Sleek, life proof. Jag vet inte vad jag tycker om det. Vi ska se. Lykos foundation, var inte den skit i färgen eller? Var det eller det var concealern som var skit eller? Ja men den där kan vi nog behålla, för jag gillade någon utav dem, jag kommer inte ens ihåg nu. Den här är typ nästan slut, den här skulle jag kunna lägga mina empties, det låter inte ens någonting om den när jag använder den. Colourpop. Min kamera bröts av lite, men alltså jag gillar de här Conceal och Define helt okej. Jag kommer inte ihåg vad jag tyckte om den här. De kanske får stanna lite till. De kan ryka alla tre om jag inte är duktig nog. Lumine CC Cream har de ju ändrat formulan och allting på. Så den här är ju värdelös att visa i den slängiga. Den här Ordinary har separerat. Jag vet inte. Det är inte så länge sedan jag köpte den dock. De här illa maska använder jag ju aldrig typ. För att färgen är inte bra nog. Jag ger bort dem för de är inte gamla heller. Men jag använder dem ju aldrig. De här W7 tänker jag alltid att jag ska ha kvar till, du vet, mer W7-videor. Men alltså jag kommer inte. De slänger. Nu ska vi se här. Nu börjar det ändå rete sig. Jag tror faktiskt att Lidls foundation kan få vara kvar. De här från Kix är ju jättebra. Isadora. Jag ska stoppa tillbaka några här med som vi ska ha kvar. Som sagt, målet är att det alltid ska få plats här i. Jag har några foundations också, den där ska jag lägga en till senare då. Några foundations som är typ i min kollega, alltså framme och så. Och då får de vara det. Nu ska vi se här. Behöver jag verkligen så här många färger? Den här är ju ingen bra, eller den är bra, men alltså jag använder den heller aldrig. Hur många såna här färger har jag från Body Shop? Behöver väl inte så här många, eller? Jag tror att jag har en till. Jag behåller Bora Bora och Bali Vanilla. Undrar om den här ens är använd. Jag tror faktiskt inte att den är det. Jag ger bort den. Den där har varit en sån här. Jag har, den här ger jag också bort. Den är aldrig ens använd, för den är inte bruten ens. Den här skulle jag kunna lägga till min syster. Hon kanske skulle kunna ha den här. Hon gillar den här foundationen. Hon kanske vill ha den andra också. Ah, jag lägger den i samman då. Vad har jag här då? Isadora-sticket är helt okej. Kix-sticket är också helt okej. Nu ska vi se här. Jag ska trycka i de här. Den där skulle jag ju inte ha. De här är nyaste. Det här är mina nyaste foundation. Det är från Oktober Stockholm. De håller jag på att testa just nu. Nu ska vi se. Foundation-stick. Här borta. Makeup Store Soft Touch. Missing. Ja, men nu får jag i alla fall i. Åh, den här tar vi bort. Jag använder den här häromdagen. Men alltså, den är för ljus. Så den ger vi bort. Och sen hade jag just det. Studio Foundationen och mineralbaserad foundation. Jag skulle ju vilja ta bort någon mer. Så att jag faktiskt kan stoppa i när jag får någon ny. Eller köper någon ny. Vilket jag inte borde göra. Ska jag se. Anastasia NARS. Nu ska vi se. Jag slänger den här sliken. Den kan vi slänga faktiskt. Lumine Blur. Den här har de väl också gjort om, eller? Jag måste titta det först. Den är bra. Men jag får att de har gjort om den. Jag tyckte att någon sa det. Den här gillade jag inte heller. EX1. Den ger vi bort. Men det här var väl inte så jävla pjåkigt. Kolla här hur mycket jag rensade ut. Ser ni ens? Nej, ni gör fan inte det. Inte så jävla dumt alls faktiskt. Oj, nu slängde jag iväg en på. Men bra, där har jag i alla fall fått i alla en och samma låda. Jag plockar ner puder här näst. Bara för att de är störst liksom. Eller så här, de är svårast att visa er uppe på hyllan. Eftersom det är så många. Här vet jag inte heller riktigt vad fan som hände. Det var skitlite den här ett tag. Den här kommer jag göra mig av med för den är sönder som ni ser, det är en färg från, eller en skugga från färg. Den här har jag precis fått ifrån en av er faktiskt. Den kommer få vara kvar, Isadora får vara kvar, den här gillade jag ju inte. Den här fick jag en av kalendrarna. Den ger vi bort. Alla mina makeup store puder kommer få vara kvar.
Oj då, här är en som har ploppat ur. Den här förpackningen är så jävla fin på Makeup Store. Regnbågscaset. Så jävla bra. Mina Wonder Powder kommer också vara kvar, favoriter. Laura Mercier's Glow Puder, skitbra. Translucent ifrån Revolution, alltså jag använder aldrig det här. Jag gör bort det. Just det, jag har en liten sån Born This Way puder, den får vara kvar. NYX Can't Stop Won't Stop, Anastasia. Gloss Gods, Wet n Wild, det här går ju jävligt bra hörni. Body Shop, fast de jag använder ligger ju på toppen liksom. Kevin Aucoin, den är ju för jävla bra. Nu ska vi se här. Nu ska vi se om vi kan rensa ut några också då. Jag börjar här från... Jag har ju RCA Made, den får ju vara kvar givetvis. Oj, oj. NYX HD Finishing, använder aldrig. Idun Minerals Glow, eller? Använder heller aldrig, typ. Colourpops pressade, det kan få vara kvar. Milani Prep Set och Glow. Ja, det kan också få vara kvar. Vad har vi här då? En från Teknik, det ger vi bort. Det här är inte heller bra, Revolution Pro. Det här gillar jag inte heller. Alldeles för mörkt för mig. Ready Set Smooth, den gillar jag. Och så Smashbox. Vanliga Laura Mercier. Borde egentligen ge bort, men... jag är en hoarder. Jag gillar att kunna jag brukar använda det som referens väldigt mycket. Nu ska vi se här. Vad vi har. Nu var jag ändå duktig. Jag slängde bort flera stycken där på en hög. Den här gillar jag. Morphe Kiko. Den här är för jävla bra. Synd att Kiko har lämnat Sverige. Sandstone. Oh no. Nu slängde jag ner hög med grejer på golvet hörni. Oh no. Vad har jag här då? Bear Pro. Mac. Revolution Pro, vad är det här i hörnet då? Asien. Men det var väl ändå ganska bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ändå försvann. Det var väl inte så dumt. Ska se om jag kan peta tillbaka allt här bara. Sedan är det den sista största kategorin då. Och det är bronzers. Här är några på toppen som jag började plocka med häromdagen. Den här är ju sönder, jag pallar inte längre. Sedan är det den här, var inte så fin, Sunkist, och sen är det en Honolulu by W7, där jag har en mindre kvar. Så de kommer jag att slänga slash ge bort. Jag har lite Wonder Powder här, det här är i Mojave, Tar, och så har jag en Gobi här någonstans. De får vara kvar. Det här är min fina nya Tom Ford bronzer, it's so beautiful! Den ska jag akta så att jag inte slänger ner eller lägger bort den faktiskt. Duo Contouring, Duo Shading, Duo Shading Fair, Bronzing Powder Turtle. Det blir ju så här, man hårdar ju mycket från det märket man jobbar med. Gobi, det här är den nya förpackningen på Wonder Powder från Makeup Store. Svin mycket smidigare och mer produkt faktiskt. Det är 16 gram istället för 11, vilket är helt enormt. Det här vet ni ju, min favorit. Älskar den här från Huda Beauty. Den här kan vi ta bort, Revolution Bronzer. Där är Nougat från Färg. Luminous Matte. Kalahari har jag också ett. Deluxe puder. Den här gillar jag inte direkt ifrån NYX. Den kan vi ta bort. Contour Stick från Lidl görs inte längre. De kan få vara kvar. Contour Stick från H&M kan få vara kvar. Contour Stick från Fenty. Ska vi se. De kan också få vara kvar. Den här använder jag ju heller aldrig. Den är ju fin faktiskt. De här mini-grejerna ifrån Revolution, alltså jag använder dem inte. Jag får panik. Honolulu, det var den lilla jag menar att jag har sparat då. Marc Jacobs kan vi plocka bort där. Jag vet inte varför jag har Make the Makes kvar. För att den är ju inte en bra färg för mig. Jag har använt den 2 gånger, ni ser att den är nästan helt ny. Men jag hoppas typ att när jag blir lite mer solbränd, eller om jag ska börja busa någon gång, att den är bra. Kanske borde jag testa den några gånger till nu när jag har med allt annat smink. Jag har typ bara testat den tillsammans med allt det andra Make the Make sminket. Det är så jävla synd, för alla älskar ju den här. Tyvärr gör ju inte jag det då. Bronzing powder från Kix, Indie Beauty. Den här är helt ny från Body Shop.
Den skulle jag kunna ge bort. Kanske en giveaway. Bronzer. Gillar, gillar, gillar. Larizzi och Revolution. De här är dags att slänga. Jag har andra kontorstick nu. Vad har jag här borta då? Anastasias bronzer. Jag gillar ju inte den här. Jag ger fan bort den. Jag gillar den ju inte. Åh, jag fattar inte att de har tagit bort den här. Bärmi, det här är en av de bästa i hela världen. Det här är Bärmi Nerols Invisible Bronze. Den här är tydligen discontinued. Så får ni tag i den här så köp den direkt. Vad har jag här då? Teknik, nej. Den här är ju rätt fin. Från Wet n Wild. Använder ju aldrig de här liksom. Åh, den här från Smashbox är så fin. Den borde jag använda mer. Den här använder jag aldrig från Maybelline heller. Nu ska vi se. NARS. Kevin O'Kwan. Minibronsar. Det här blir väl ändå bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bronzers tog jag bort. La jag lite på marken igen. Okej, okay, så vi har gjort. Där är foundation, där är bronzer, där är puder. Det var de stora grejerna så där jag behövde rensa ut badly för att det helt enkelt inte fick plats. Andra saker som jag har rensat ut ganska nyligen faktiskt är det här. Det här är primers. Där skulle jag verkligen behöva en omgång till. Så jag tänker att jag får sänka ner det lite även där. Samt setting sprays. Men fan behöver så här mycket setting sprays ens. Det är ju för fan pinsamt. Så jag ska sänka ner det lite så jag kan se vad jag gör. Så den ser ut lite där också känner jag. Jag kommer bara hålla den här och plocka ut lite. Make the Make Primer funkade inte alls på mig. Så den får gå. Alltså som sagt, inte så länge sedan jag rensade primers, så att jag förväntar mig inte att det ska vara massa här i. En gammal, gammal, gammal ifrån Body Shop. Gud, ni ser ingenting va? Gud, jag förväntar mig inte att det skulle vara någonting alls faktiskt. Ska se om det är någonting ens. Den här strobing creamen är skitgammal ifrån Maybelline. Den kan få gå. Den här använder jag ju heller aldrig. Body Shops Instaglow. Den här använder jag ju heller aldrig. Kiehl's Glow Formula Skin Hydrator. Den kan ju någon annan få vara lycklig över. Ja. Nej, alltså i den här lådan så får ju fortfarande allting plats. Så det är ju ingen panik, men ja, nej men det känns ändå bra. Setting spray är ju lite samma situation, att jag behöver egentligen en typ. Men man är ju en hoarder, så då får man ju vara en hoarder. Den här från Kiko måste ju vara skitgammal, den är också typ slut, så den hivar vi. Vad kan det vara mer här då? Den här från Clarins använder jag ju aldrig. Den slänger vi bort. Vad kan det vara mer då? Som jag bara kan hiva rakt upp och ner liksom. Jag har varit ganska duktig på att göra slut på lite setting sprays faktiskt på senaste. Den här använder jag ju aldrig, Studio 10. Ja. Är det något mer jag aldrig använder? Jag tror att jag använder andra faktiskt. Den här kan vi slänga ut från Primark. Den använder jag ju aldrig. Så det blir nog bra tror jag. Det är ju väldigt många kvar men jag tror att det blir ganska bra. Sedan är det dags för concealers. Och här är det då ganska mycket som jag tror att jag kan rensa ut för att jag gillar typ ingenting. Den här är skitgammal. Maybelline någonting någonting. Jag hatar ju sånt här. Lykos är ju skitmörk, jag kommer ju aldrig kunna använda den. Det var som jag pratade om på foundation. Att den är ju så mörk så jag kommer inte kunna använda den ändå. Den slänger vi iväg. Anastasias har inte funnits på 10 år typ och ja, den är skitgammal. Den hivar vi. Tyvärr är ju Kix också jävligt mörk, men den är så jävla fin alltså. Nu ska vi se här. Den här är ny, det är från Colourpop. Den här gillar jag verkligen, det är Isadoras nya, den har jag älskat.
älskar Makeup Stores varianter. Giorgio Armani. Den här kan vi hiva också. Urban Decay's All Nighter. Den är inte ens speciellt bra. W7. De hivar vi också. Den här är så jävla bra för Makeup Store. Reflex Coven. Ska vi se. Den här är också skitgammal ifrån Marc Jacobs. Det är ett sånt här, ni vet, grönt stick. Men den är skitgammal. Den hivar vi. Behöver inte ha den hårda. Nu ska vi se. Vad finns det mer då? Color Corrector ifrån Kix. Använder heller aldrig. Inget dålig. Bara använder den inte. Jag har en färg på Morphe concealern som jag aldrig använder. Det här är det. Det här är Morphe C155. Den andra älskar jag. Eller jag älskar formulan, men jag använder aldrig den färgen. NYX Can't Stop Won't Stop. Den kan vi ju också hiva till röven. Nu har jag mer då. Jag gillar ju egentligen inte Studio Fix concealern, men den är så jävla bra till cut creases, så jag har lite svårt att och gå iväg från den. Men ja, det här var inte så jävla dumt faktiskt. Jag tror vi fick bort ganska många som jag inte använde liksom. Så det blir väl bra. Då är egentligen de här översta sex färdiga. Då ska vi hoppa ner en liten vända. Jag har som sagt inget problem att hårda paletter. Men det finns säkert en och annan här i som skulle kunna försvinna. Här har jag mina Hourglass paletter. Kaja, vad har jag här då? Pore Cosmetics, Huda Huda, färg, alla mina Glow Kit från Anastasia Beverly Hills, de ska ju vara kvar. Make the Makes, de här älskar ju då, jag sa ju det att jag inte gillar Make the Makes smink så mycket, men de här. Oh, sweet baby Jesus. Contour. Oh, svårt, här har jag ett Lidl Kit jag kan också göra mig av med. Oh, släng inte saker, Margareta. Vad har jag här då? Den här från Kiko använder jag ju aldrig. Jag tror aldrig ens jag använt den här. Jag har haft den i typ 2 år. It can go. Okej, jag tror att det är här inne främst som jag inte har så mycket bra. Den här är ju fett bra. Vad är det här då? Maybelline. Jag har aldrig använt den här tror jag. Eller jag har aldrig använt den, det syns ju. It can go. Den här gillar jag inte heller. Highlighter paletter från Barry M. Den här har jag heller aldrig använt. Lätt att säga att jag inte gillar den, men jag har aldrig använt den. Så it can go. Den här gillar jag inte heller. It can go. De här kollektionen sparar jag allihopa för att den här förpackningen är så jävla fin. Alltså formeln är inte heller dum, men den var ju limited edition från Kix, men så jävla fin i alla fall. Ni ser inte ett skit, eller hur? Tydligen så filmade jag 15 minuter utan rås och diskussion och sådär. Men ni var inte med, så jag orkar inte spela om det. Så jag kommer visa istället. Dandelion är från Benefit, den får gå för att den är för stor och bulkig, jag använder den aldrig. W7 blush som jag aldrig använder. Ett sleek blush som är, nu ska vi se, alldeles för orange, så jag använder inte det här. Skitdåligt rouge från Technic. Det här rouget har ju varit mitt absoluta favoritrouge i jättemånga år, NYC's. Men alltså ni ser, den har fått sin kärlek, den är gammal nu, let it go. Den här använder jag aldrig ifrån Max Factor, alltså aldrig, så den kan gå. Och en Revolution blush som jag inte har någon större kärlek för. Jag skulle vilja rensa ut något mer, men jag vet inte riktigt vad. Om jag ska vara ärlig. Ska se här. Jag använder alla de här från Too Faced. It can go. Oliva var ju fint. Ja, nej men det får väl vara det då. Alltså den här från Viva La Diva använder jag ju heller aldrig. It may go. Eller kanske borde jag ge den här chans. De är fan fett fina. Okej, jag hårdar den lite till. Jag ska försöka använda den när som helst. Så där har ni i alla fall en något bättre rouge hylla. Nu såg inte ni hur det såg ut innan då. Men ja, faktiskt. Så highlightersen är när de står på fel ställe nu. Highlighters kommer jag att låta bli.
i stort sett. Om jag inte sa det, jag vet inte vart riktigt jag pratade om det, men highlighters kommer inte jag tvinga mig själv att ge bort några när jag inte vill det. Jag brukar vara duktig på att rensa ut, men jag vill inte rensa ut några, så jag tänker inte göra det. Och rouge har jag ändå rensat ut ganska många ändå, måste jag säga. I am proud of myself. Här vet jag inte ens vad jag håller på med, hörni. Det här är alltså mina läppprodukter. Jag har lagt dem så här för att jag... Jag vet inte. Jag vet inte ens varför jag har det så här. Den här kommer jag kvar. Det här är mina Makeup Store läppstift. Och det är helt enkelt för att jag jobbar på Makeup Store och har det på mig varje dag på jobbet. Så de får ju vara kvar. Jag har också ännu fler än så här faktiskt. Men de ligger... jag kan ställa på marken. De ligger i handväskor och sånt. Jag vet inte hur jag ska organisera läppprodukterna, så de kommer få fortsätta vara röriga. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle rensa ut en hel del. I den här till exempel så la jag ner när vi flyttade alla mina mini Nyx liquid grejer, choklad. Och jag har inte ens öppnat den här. Så den här kommer jag bara, utan att titta vad det är i, bara ge bort den. De mesta av de här är oanvända, men jag vet inte vilka som är oanvända och vilka som inte är det. Så mina vänner och familj får dem. Kan inte ge bort dem annars liksom. Sen har jag tanken då att det ska vara nudes, lite mindre nudes och lite starkare färger och så liquid lipsticks då. Men nej, det är det fan inte. Jag börjar bara riva lite i dem och ser om det är något direkt så här, ni vet, som jag kan ge bort eller vill ge bort eller slänga eller du vet så. En del saker är ju gamla som gatan. Det här är ju liquid lipstick. Använder aldrig. De här Elisabeth A, eller Jane Airedale. Vem var det som gillade dem så mycket? Det var någon i min närhet. Jag gillar de här också jättemycket. Jag vill kanske ha dem kvar. De här från klinik använder jag aldrig. Inte den här heller. De är gamla också. Den här också. Jag tror mycket här mest är gammalt liksom. Eller sånt som jag liksom aldrig använder. Den här köpte jag ju liksom typ när jag var 20. Svinfint. Verkligen använt det mycket. Men så gammalt. Den här färgen var fan inte min grej. Älskade formulan på den här. Det här är från Bare Minerals. Men färg, ja, kanske nu förresten med ett lipgloss på. Jag sparar den. Den är väldigt ny. Lite Revlon. Åh gud, den här är svingammal också. Det här är Deco Rose ifrån Isadora. Så jävla fin, men alltså snorgammal. De här från Kix görs väl inte ens längre? Gör de det? Jag tror inte det. Det här brukade vara min absoluta favoritformula på läppstift. De här slänger allihopa, de är skitgamla. Det kommer fler sen tror jag. Färg, de älskar jag ju. Där är ett sånt Kix. Mina MAC-läppstift kommer jag alltid spara, även om de börjar bli, några börjar bli lite gamla, jag vet vilka. Men jag brukar använda dem som kollar, gud ni ser inte vad jag gör. Som kollarreferens brukar jag spara mina MAC. Nu ska vi se. Den gör jag så med. De här från, använder jag ens de här, nej, Estée Lauder. Nej. Är det här Kix eller? Ja. Gud, de har verkligen precis samma förpackning som Jane Airedale. De har verkligen, alltså de känns, jag hade inte kunnat se skillnaden på de här. Okej, okay, men det var ju bra. Halva den försvann ju. Alltså jag gillar typ inte de här. Murru murru. Ska jag spara någon ens? Kanske får kika på dem separat. Jag lägger dem här så länge för det kommer komma fler. Nu ska vi se. Frågan är om jag ska vända ner det lite till. Ser ni bättre nu? Jag tror det. Nu ska vi se. Oh, hoppla hoppla. Det här är ett liquid lipstick va eller? Nej, lipgloss. Då ska den ligga i lipglosshögen. Jag har ju verkligen börjat gilla läppglans. Linda Hallberg allihopa måste ju givetvis vara kvar. Det finns ju inget snack om saken. Det är ju mina absoluta favoriter. De måste ju allihopa leva med mig för alltid. Nu ska vi se. Liquid lipstick från NAKD. Den här är skitgammal. Linda Hallberg. Diva. Åh, vad fint det här är från MAC, hörni. Mm, den här borde jag på mig snart. Så
Jävla fin. Här är ett helt nytt, den kan vi ju ge bort till någon annan. De här från Buxom är skitbra. Jag tror att jag behåller alla så länge. Och så ska jag nog gå igenom vilka jag älskar mest. Men de här är skitbra, det är liksom typ som puder. De blir flytande på läpparna, men... Så är det. De här från Colourpop använder jag cirka aldrig i hela mitt liv. Jag har aldrig använt dem, tror jag. Alltså, en gång ens. Jo, den här hade jag använt, men... De känns fräscha, vad kan det ha varit ett år sedan jag köpte de här? De här kanske... Åh, oh, jävelens vilken fin färg. Åh, oh, okej. Okay. De här får vi nog börja använda då, kanske. Åh, oh, den här. Oh, den ser ut som French Red från Makeup Store. Så jävla fin. Okej, okay, jag behåller de här då. Jag hade inte tänkt göra det, men då gör jag väl det då. Ska vi se här. Bort. De här från H&M. Så jävla bra, men de är så gamla nu. Är den här ny från Illa Maska, eller? Jag tror det. Ja. Vet du vad? Då behåller jag den faktiskt inte. För att jag behöver inte helt nya läppstift. Ni ser jag ju. Nu ska vi se. Jag ska bara kolla om den andra också är helt ny. Ja. Då ger jag bort dem istället. Och de är ju ändå helt nya. Gammal. Åh, den här från Guerlain. Nej, Givenchy menar jag. Förlåt, förlåt. Kolla. Nej, kolla vad jag gjorde. Ha. Hej då, Givenchy. Du får dö nu då. Nu tror jag Fredrik kommer inom dörren. Okej, det har gått en liten stund. Jag har fått en kopp... Jag la den där. Jag har fått en kopp kaffe. Fredrik sitter i soffan bakom mig och spelar lite tv-spel. Så om ni hör någonting så är det han. Och Harley leker med en pipigboll, som vanligt. Illa Maska i grotta, så kommer jag någonsin använda den här. Kanske. Alltså typ till någonting konstigt. Så jag sparar väl den lite till då. Fett fin. De här gillade jag inte. Skiter i. Nevin finns inte ens längre. Så det skiter vi. Det märket liksom finns ju inte ens att köpa. Så varför ska jag... När jag kan visa er så mycket annat roligt. De här från Klinik skiter jag i. Den här är skitgammal från Klinik. Varför har jag ens allt här kvar liksom? Här var också Nevin Cosmetics. Finns inte kvar då. Revolution har jag 100 stycken av. Här är ett helt oanvänt från Lumene. Det kan vi ju ge bort till någon bättre behövande. Estée Lauder. De här finns ju bara i Spanien och är skitgamla. Duktiga är ändå, tycker ni inte det? Här var de här då ju. Som jag inte visste vilka jag skulle ha kvar. Murru Murru. Ifrån Physicians Formulation. Den här görs inte heller längre. Våta och vilda kan få vara kvar. Den här Fergie är ju också skitgammal. Nyx. Det här var ett till sånt här från det spanska märket som liksom inte finns att köpa här ändå. Och de är gamla. Det här är ett fint läppstift alltså. Men nej, skitgammalt. Alltså de här från H&M. De är ju skitbra, men alltså jag använder aldrig dem. Jag gör verkligen inte det. Jag har en färg som jag tycker jättemycket om. Som jag ska ha kvar. Undrar om det är den där. Det kan vara någon av den här. Nej, det var det inte. Ja, när jag hittar den i alla fall så ska jag ha den kvar. Där är den, tror jag. Ja, den här är det. Den har vi kvar. Nej. Ja. Gud vad jag är duktig, hörni. Märks ni att jag är trötta på min sminkkollektion, eller? Nej. Fuck. Här är fler H&M. Det finns en som heter någonting nude. Den ska jag ha kvar från H&M också om jag hittar. Det var den här jag skulle ha kvar ju. Yes. Ja, den här från Clinique är så jävla fin. Men behöver jag verkligen 100 röda läppstift? Och vad torr den här var. Den slänger vi. Alltså kolla hur mycket det var i den här från början. Den har vi kvar.
Men du vet vad, då behåller jag faktiskt de här Physicians Formula. Nej, jag gör inte det. Fuck it, jag kommer inte använda dem. De här däremot behåller jag allihopa då, för jag gillar ju verkligen dem. Boxen. För att jag gjorde av med så himla himla många. Sen är det läckglansen som ramlar ner i där. Sedan är det då nudes. Ja, ni. Kaja skulle jag kunna ge bort till någon annan, för de gillar jag ju inte. Eller jag gillar dem, men jag använder dem ju inte. Där är en till sån här. Den här skulle vi kunna ha kvar. Den här är rätt fin. I färgen Brazilian Sunset ifrån Physicians Formula. Du vet, nu börjar jag när det kommer till nudes då. Den slänger vi. Den har vi kvar. Behöver inte fler läppbalsam, Estee Lauder, eller... Den här görs ju inte. Jo, det var, jag trodde det var Body Shop. Ska vi se. Det här är jättesvårt att göra när man pratar, hörni. Nude Pop Lip Gloss. Nej. Rodial Lip Suede. Den är skitgammal. Alltså med betoning på skit. Goddess Full Force. Det här är de nya, eller? Ja, just det. Den här var ju för jävla fin. Definitely ha kvar. Här är en TK. Skitgammal. Ett helt nytt, eller? Vi ska se. Oj då, nu slutar jag sönder kartongen. Så man kan hoppas att det inte är någon av er som ska få det då. Men jag hade använt det. Varför har jag lagt i kartongen igen då? Fint. Det här måste jag ha fått nyligen. Kartong. Men lite nudes kan man ju aldrig ha för många av, eller? Ska se om det är något med. Den här kan vi ju slänga. Sån här jävla genomskinlig skit. Då kan vi för fan använda ett gloss. Ja, där åkte den iväg också. Men här var väl ändå helt okej, duktig känner jag. Ska se om det är någonting mer. Jag inte behöver, nej men det blir nog bra. Men gud vad jag slänger saker på marken. Jag ska torka av mig lite innan vi fortsätter. Sedan kör vi lite cutthroat på liquid lipsticks. Det är ju någonting som jag väldigt sällan använder. De här säljer vi inte ens längre på makeup store. Undrar hur många år jag har haft det här. Sjukt fint vill jag verkligen säga. Men vi säljer dem inte ens längre. Det känns ju onödigt att behålla ens. Den slänger vi. Och har vi här. Det här var ett lipgloss. Den ska jag lägga vid glossen. Använder aldrig helt ny. Det kan vi ge bort till någon bättre. Lia Herna Cosmetics här är också ett helt nytt ifrån Body Shop. Ni ser ju hörni. Och där slänger vi bort. Noll Cosmetics är ju mina favoriter. Så de kommer jag ha kvar allihopa. Men en del av de här som den här använder jag ju aldrig. Det var Lia Herna Cosmetics också. Sephora Collection måste vara jättegammal och det här också jättegammalt. Gammalt. Ja. Jättegammalt. Nej, det vet du vad förresten. Den här köpte jag nog ny för ett tag sedan. Jag ska se. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det här är birthday suit. Jag hade en jättegammal och så slängde jag den i en annan rensarvideo för några, kanske ett år sedan. Så det var ju ändå bra. Här borta i den här färgglada liquid lipsticken då. Där tror jag att det kan bli desto mer faktiskt. Oj, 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 oj. Primark, det kan vi hiva. Ett svart som jag tänker alltid. Det kanske jag ska använda någon gång, men nej. Jag gör aldrig det. Nej. Alla de här från Sleek använder jag ju aldrig längre. De är ju också avskamla. De här glitter är ganska coola. Jag hade tänkt använda någon nu till jul och så, men det blev aldrig av. Core Cosmetics Electric Red. Vi ska se här hur den ser ut. Wow, men jag kommer inte använda den. Så den får någon annan av mig. Det här är ju ett jävla fint liquid lipstick faktiskt ifrån Jeffree Star. Men jag tror inte de ska se ut så här. Det här är Masochist. Den här fick jag utav en vän, Alex, när jag slutade använda Kat Von D. Bachelorette var ju min absoluta favorit liquid ju. De här använder jag heller aldrig någonsin längre.
Mer än någon cosmetics i botten. Det här är ett svart liquid lipstick ifrån Viva La Diva, eller? Nej, alltså när. Ofra Cosmetics, Sleek, Anastasia, så det här måste ju också vara äldre än mig. Och luktar också röv. Röv, jag antar att jag köpte det samtidigt. Ett helt nytt liquid lipstick, det ger vi bort. Ciate, det slängde jag ju bort de andra, jag gör väl det med den här med. Och jävla vilken fin färg. Nej, orkar inte. Lime Crime Diamond Crusher. Men är det här inte läppglans eller? Mm, den här tror inte är så gammal. Den här tar vi kvar. Jag tror att det här är ett läppglans. Den får vara kvar. Åh, det här är förra årets julkollektion ifrån The Body Shop. När ska jag använda det? Mi Amore Lip Cream ifrån Milani. Nej. Fuck it. Mer grejer från Clinique. Det här är ju Liquid Catsuit ändå. Det här är ett High Shine Lipstick. Det här är ju typ som ett läppglans. Det är inte så länge sedan jag fick de här faktiskt. Jag fick några stycken olika. Nu behåller vi lite till. Men det var väl ändå bra. Det här är mitt absoluta favorit liquid lipstick då. Om jag använder rätt så är det oftast det här. Fenty Beauty. Så jävla fint och så lätt på huden. Det behåller vi. Jag tycker ändå att jag gjorde bra där också. Kolla vad mycket läppstift jag har slabbat ut, hörni. Och gud, hur ser jag ut här? Sen är det här min nya funna kärlek då, lipgloss. Fenty Beauty får vara kvar. Jag älskar de här ifrån MAC. Jag ska bara kolla så att det inte är någon dubbelfärg. Nej. Lipgloss. Det här är Filler Instinct. Den här brände sönder mina läppar, vilket är så jävla synd. För den är så jävla fin. Men jag tror faktiskt att jag sparar den. För att jag har inte alltid känsliga läppar. Mer Fenty, de får vara kvar. Mer MAC, de får också vara kvar, det är några av mina favoriter. Sen har jag ett här ifrån Clinique. Oj vad fint, det tar vi också. Jag är väldigt inne på läppglans idag, nu för tiden som sagt. Den här fick jag i en kalender, jag plockade faktiskt fram den igår. Det är en Hydrating Lip Luminizer. Jag har inte använt den här än, den här ska vi ju take out for a spin så att säga. Oj, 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 oj. Den där, oj jävlar vad gott det luktade. Den där ska vi använda. Har vi här då? Den där kan vi göra oss av med. Lipgloss ifrån Bare Minerals också. Den är väldigt, väldigt lik den där från NYX i för sig. Okej, de var inte identiska, men kolla bara. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Sen har vi lite mer såna här typ. Oj, oj. Typer av produkter här borta. Liquid lipstick ifrån där. Det här ska bara vara glosses. Revolution. Lipgloss. Den här färgen, kommer jag realistiskt någonsin att använda den här igen? Nej. Fast helvete var snyggt i sommar typ. Men jag tror inte jag kommer använda den här formulan då. Jag hoppas att Fenty släpper liquid lipstick formulan i den här färgen. Då ska jag leva det livet. Oljan ifrån Linda Hallberg ska vara kvar. De här, nej. Inte den här färgen heller. Jag gillar verkligen den här formulan. De här två använder jag ganska ofta. Men det är de andra färgerna som inte är så nice. Mer gloss ifrån MAC. Body Shop, de är skitbra. De här små då. Det här är lip oilen ifrån NYX. De gillar jag. De kan vi ha kvar. Om det bara är oil. Yes. Nu ska vi se här om jag kan stoppa i alla här då. Kanske får skaffa mig en större bunke till läppglansen med. Har ni en bra, bättre tips eller hur jag kan vart jag kan ha alla mina läppprodukter? Som sagt, jag har haft läppstiftston och så innan. Men det har liksom inte funkat så bra tycker jag. Det tar så mycket plats. Jag vill kunna ha det typ på den här ytan. Men ja, men typ på den här ytan, men inte så här rörigt, förstår ni? Mm. Min hand luktar så gott just nu. Läppglans luktar alltid så gott. Nu ska vi se här. Den här ska ju snart bort härifrån. Sedan har jag en med läpphennor. Ja, det ligger lite läppglans här med som har spilt över. Buttergloss. Den här gillar jag verkligen. Det är Kix Beautys gloss. Lipstrobe från Huda Beauty.
Den här från Eliphas alltså. Nej. Vem fan orkar? Nej. Fuck it. Läpppenna då. Svinsvårt. Jag har precis börjat använda läpppenna ordentligt igen. Jag tror jag skiter i de här just nu. Det tar ju ändå den platsen det gör liksom. Läpppennor. Jag ser någon här som jag kan slänga ut. Lavender Petal. Man kan se om det är några fler som jag ser sådär rakt upp och ner. Jag behöver en bättre koj till det. Jag skiter fan i läppen. Du, de här skulle jag kunna slänga. De här är ju asgamla. De här är från Pure. De är från tidernas begynnelse. Jag vet inte hur många år jag haft dem. Men jag har använt dem typ en gång. Alltså på riktigt en gång typ. Släng, släng, släng. Jag vet att jag lägger allt i samma hög nu, men jag kommer kolla igenom färskheten, läppstiften och sånt kommer jag väl antagligen bara slänga. Om det inte är sånt som jag vet att jag bara använt en eller två gånger, då kan min syster eller mina systrar få dem. Men, ja, ni fattar. Jag ger ju inte bort använt, så det är ingen idé att ni tjatar. De här från Klar, det använder jag ju aldrig heller. De är ju inte bra. Ja. De här kan få vara kvar till en annan rensa video, för det här var ju inte så jävla roligt, kände jag. Kände ni det? Ja, så är det i alla fall. Ja. Så här mycket läppprodukter tyckte då Maggisen att hon inte behövde ha kvar 2020, och det är helt okej för mig. Fan vad duktiga jag är, tycker ni inte det? Jag tycker det. Fan vad mycket lättare den här hyllan känns nu. Älskar det. Blir så glad. Men så, nu har jag faktiskt rensat det som jag tänker att jag ska rensa idag. Om ni vill se fler av de här videorna, för det finns ju som sagt ett helt skåp till. Även om det mest är paletter, det finns också en massa andra grejer. Jag skulle kunna gå igenom saker mycket mer noggrant. Och jag tänker också att det finns en möjlighet om ni vill se när jag organiserar om och städar i skåpet. Nu har jag liksom bara plockat i ordning det så att det ser okej ut, för att det har varit så himla rörigt. Så vill ni se det, glöm inte bort att lämna en kommentar. Det gör ju mig jätteglad, givetvis. Glöm inte också bort att prenumerera om du inte redan gör det. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort som sagt att ha en fantastisk dag. Så bra. Ha det så fint nu. Hejdå!